Hej och välkomna hit till Storstan. Här kommer årets tapeläger att hållas precis som förra året. Och jag hade tänkt ge just dig en rundvandring över Storstan. Här kommer tältet att stå med all sång och predikan. Här bakom mig ser vi volleybollplanerna. Här kommer man att kunna spela volleyboll. Rutschkanan. Tillgång till oändligt med nöje. Här ser vi fotbollsplanen. Här kommer man kunna latcha med bollen. Här på Storstrand har vi även gräs. Hög kvalitet. Här får man inte köra med bil. Toaletten. En av flera stycken. Så välkommen till Storstrand. Den 6 till 11 augusti. Tape för dig.